Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av 3S. Den här gången inför V75-omgången på Åbytravet. Med mig har jag Fredrik Lindman. Tjena Fredrik, hur är läget? Tjena, tjena. Jo då, det är bra, tack. Är du taggad inför Åby-omgången? Ja, verkligen. Det är ju jäkligt rolig omgång här. Så att det, ja, man vill bara att det ska bli lördag. Ja, det är lite annorlunda nu när det är ju en V75-championsomgång som de säger. Och det är de 15 bästa V75-kuskarna som ska göra upp i en kuskmatch i 6 av V75-loppen. Och ja, det är välfyllda lopp. 15 hästar var det från början i samtliga lopp. Det har blivit någon strykning, men ja, vad tycker du om en sån här omgång när det är välfyllda lopp? Och det går på Åby som har open stretch också. Så där. Så att, vad säger de om omgången? Ja, det är ju kul att det, alltså det är, som du säger, det är 15 hästar och det är open stretch. Det är bra hästar varje lopp och framförallt är de 15 bästa kuskarna varje lopp. Då, så att det, men något jag tänkte på, vann inte Bestom här förra året? Eller var det 2 år sedan han vann? Det var 2 år sedan han vann. 2 år sedan, jag tänkte han är inte med, han är tillhör de här topp 15 nu, så att det kan tydligen gå fort i den där branschen också. Ja, förra året var det väl Erik Adilsson som tog in hela V75 Champions. Så att, så är det. Hur... ja, hur ser du på omgången? Den ser väl rätt så kul ut och öppen ut när det är så här. Det är högt, när det är så många hästar i loppen. Ja, gud ja. Och så är det voltstart och flera volter. Så att det liksom är ju... Och det har man lärt sig med de här voltloppen just när det är flera volter. Att en halvdålig voltning eller en halvdålig start kan ju liksom omkullkasta alla tänkbara scenarier egentligen som man har på förhand. Så att det är väldigt svåranalyserat på förhand och man får ju räkna med att mer än vanligt då, att det är stor chans att det kan hända liksom oväntade saker och inte kanske låsa fast sig vid just ett speciellt scenario. Nej, så är det ju. Förra året kollade jag upp där omgången, den här omgången då, V75 Champions, då var det ingen som lyckades pricka 7-1, men året innan då gav det drygt 11 000, så att det behöver ju inte alltid vara svårt bara för att det ser det på förhand ut. Vi får väl se. Och det blir den här veckan. Nu tycker jag vi drar igång med första rubriken som är spiken. Då är det dags för spiken och vi landar i V75-7. Det är lite roligt också den här omgången för det är lite annorlunda propositioner en del. Till exempel just V75-7 där vi har miljonärer och en del guldhästar som ska ta tillägg på bronshästar. Vad säger du om det här loppet? Jo, det är bra lopp. Det är högklassigt lopp. Så att det blir i alla fall lite enklare att försöka lista ut hur det ska bli kört och så när det är, som du säger, hästar från höga klasser med. Det är värre när det är hästar i låg klass som man ska räkna med och som galopperar varannan gång i volt. Och så här. Här har vi i alla fall relativt stabila hästar, både vad gäller att trava och att prestera på en jämn nivå. Och vi har väl ett klart scenario för oss också här med spiken helt enkelt, som är nummer 1, Strong Heartbeat. Ja, exakt. Strong Heartbeat, han är minst rutinerad i fältet. Han har bara gjort 19 starter. Han är också fattigast i fältet med sina 616 000. Så, att, så långt kanske inte ser så bra ut. Men det här är ju en väldigt kapabel häst som börjar karriären otroligt bra. Tillhörde väl egentligen kulttoppen, trodde man i alla fall där när han började rada segrar som 3-åring. Började strula och gjorde comeback här nu senast. Det var faktiskt efter 15 månaders tävlingsfrånvaro han gjorde comeback senast. Han visar ju då lite av sin klass. Det var väl kanske inte det mest smidiga intryck man har sett på en häst någonsin. Men han är lite grov och det var ju första loppet då på 15 månader. Så att det var okej att det inte se helt perfekt ut. Han vann ju ändå på ett väldigt rejält sätt där för tränaren Jörgen Bestholm. Tycker jag avgjorde på ett rejält sätt ut i spåren och sprang en fin tid och sådär och borde ju normalt sett gå framåt rejält med den genomkörande kroppen. Han vann ju på 13-8 då också så att kanske kan, ja, det är alltid svårt att prata tider men rekordsänka något ytterligare och det känns ju som att de där som står på tillägg måste ju få svårt på, i alla fall. Ja, verkligen som du säger, 13-8, det är verkligen inte, kommer inte vara någon långsammare bana på ben på Sovalla, det kan jag inte tänka mig. Och då sprang han i andra och tredje spår hela vägen och det var comeback och allting. Nu har han ju spår 1, Örjan Kihlström får chansen, lopp i kroppen. Han hade ju faktiskt spår 1 senast, fast på tillägg där och då öppnade han väldigt stabilt och snabbt. Så att
Ja, med Örjans hjälp också så tror jag att han kommer få en bra start, komma till ledning. Och därifrån så blir han ju normalt sett väldigt svårslagen. Härligt, då har vi en klassisk spets och slutvinnare i den avslutande V75-avdelningen helt enkelt. Ja, och vi kan lägga till det också att det, spetsstriden, det är inte så jättemånga snabba utlandet heller egentligen. Den snabbaste kanske är nummer 7, Ara, och det är ju en stallkompis där. Så att, och Ara, jag tror gärna man nöjer sig med att få typ ryggledaren eller komma ner på innerspår bara. Framförallt här nu när det är med öppen stretch och allting. Så att, nej, det är väldigt mycket som talar för att Strongheart Beat leder från start till mål. Och när det är så mycket som talar för det, ja då har vi en spik att avsluta omgången med. Så att ett Strong Heartbeat blir veckans spik. Då går vi vidare. Efter spik ska vi leta skräll. Då är det dags. Hitta skrällloppet. Och ja, vi sa i inledningen att sex av V75-avdelningarna var V75 Champions kuskmatch. Just V75-5 är inte det. Det är ett ungdomslopp för de, ja, för ungdomskuskarna helt enkelt. Och här hittar vi skrälloppet. Det är ett skrällopp. Ungdomschampion här ska uttesta och det är bilstart här och ganska relativt låg klass. Nummer ett tjänar bara 80 000 och så upp till 205 000 då. 15, that's it, har. Jag tycker att det är ganska jämn nivå på många hästar här. Det är en som sticker ut på spelet, nummer 6, Hanky Panky Red Bank, men jag är inte alls övertygad om att han är så mycket bättre än någon annan. Så att, han blir nog mest spelad kanske på att det är Magnus Djuse som kör. Och att det är en fin rad såklart. Men bara gjort 5 starter och möter mycket, mycket mer rutinerade hästar här. Så att, nej, han ligger verkligen en skräll på lut. Ja, det blir väl, det finns väl skrällbud att hitta då när Hanky Panky Red Bank är så stor favorit och ytterligare bara en häst ligger på tvåsiffriga procent här. Resten är under 10%. Så att, vad har vi att lyfta fram för skrällbud här? Ja, i första hand vill jag lyfta fram nummer 10, Let the Cowboys Ride, som jag följde mycket i fjol, alltså, som treåring. Gjorde flera väldigt, väldigt fina insatser. Spurta bra i skymundan i snabba avslutningar, eller så satt han fast och sådär. Vi har bilder här från en start högst upp i raderna, 5 starter sedan, han sprang 13 och 3 full distans med lite krafter kvar. Han kommer där mellan hästar till slut. Och då förstår man, springer han 13 och 3 full väg med skor runt om och allting som treåring. Så då är man ganska bra. Sen självklart ska vi lämna väl lyfta återigen att Svante Eriksson har en otroligt fin form på stallet här och har lyft hela rörelsen egentligen. Efter årsskiftet hade han bytt gård till Hans-Ove Sundbergs gamla gårdar. Så att Ja, det kan man ju. det Det visar kan man inte ju. annat. Jag kollade han har på de 10 senaste starterna nu tagit 5 vinster, så att det kan man ju trycka på. Bland annat vann han väl 2 lopp i Örebro under torsdagskvällen där, så att nej, det är fin stallform där, så att det är ju intressant. Ja, och de har ju gått bra. Den här gör ju comeback här med första starten sedan de bytte dit. Men man kan säga att hästarna har gått bra direkt när de har kommit ut efter comeback, de här hästarna som man haft där. Så att jag är inte orolig alls för att han ska behöva någon lopp i kroppen eller någonting, Let the Cowboys Ride. Och snarare att han är bättre än i fjol. För det brukar ju vara så med de treåringar som nu har blivit fyra, att den där vinterträningen mellan tre- och fyraåringssäsongen brukar kunna vara väldigt nyttig. Så att jag tycker nästan står bra in i det här loppet. Kul. Jag vet att du vill ha varna för en häst till i loppet. Ja, Let the Cowboys Ride var ju 9%, så det var lite, nästan lite mycket det. Men vi drar till med en 1% också. Det är nummer 15, That's It, som jag har följt ganska noga. En väldigt rejäl och fin häst. Har ju spår 15 här, men det är ju för att den har tjänat mest pengar också. Men borde ha betydligt mer på kontot, kan jag tycka. Gick med helt stängt huvudlag senast för första gången och gav ett väldigt positivt intryck då, tycker jag. Det blev helt fel, han fastnade i någon iskall rygg och när han väl fick fritt då var ettan och tvåan redan i mål. Det var ju långt bak, liksom klungan då, där han satt och klättrade ryggen. Fritt på open stretch till slut och gick riktigt vasst över upploppet där. Den där hästen har fått någon lopp i kroppen nu och är kraftigt uppåt. Och det man inte ser i programmet och så här när man kollar, det var ju just att det var helstängt sist och att det hade en sån otroligt positiv effekt på hästen, tycker jag, intrycksmässigt. Det var klart bättre tryck än tidigare. Så att, ja, lite över pace så tror jag den där kommer blåsa runt väldigt många här. Kul, det är en 1%, det är ju alltid härligt om man kan jobba in det i skrälloppet. Så att 15, that's it. Den får ni inte missa. Har vi fått Nej. några två, ja framförallt en härlig skräll och
en annan skrällvarning då i V75-5. Så att det var skrällloppet det. Då ska vi gå och hitta en häst som vi tycker har blivit lite väl hårt betrodd den här omgången. Och det är dags för chaset. Då är vi framme vid den sista rubriken och det är chaset. Och vilken häst är det som vi chasar den här veckan? Den vi chasar den här veckan är nummer 10, Beckham, här i V75-2. Ett långlopp. Och framförallt är det för att spår 7 där på tillägg, springspår tänker många bra, men spår 7 är ofta ganska jobbigt. Ska man ladda så kostar det ofta väldigt mycket kraft och krut för att få en position. Vi kan visa bilder här på när han har spår 7 faktiskt i voltstart här för 5 starter sen på Jägersro. Då tappar han nästan lite starten och är lite sävlig ut. Sådär, så att spår 7 tror jag inte är någon fördel, kommer hamna långt bak. Det är vanlig vagn nu, går normalt sett med jänkarvagn nu, allra bäst så. Det är även så att Beckham, visst, han har visat fin styrka, tycker många. Då tänker man direkt att han ska vara bra på 3000 meter. Men det är ju inte alltid så. Han vann till exempel V75 över kort distans inte så länge sedan där på Åby. Och det är inte alltid så att bara för att man liksom är ganska stark, tuff så, här, så ska 3000 meter vara någon fördel. Utan då är det nästan smidigare att vara lite mer ekonomisk och bra lungor, så att säga. Beckham har ju, exempelvis han startade på 3000 meter en gång och var inte särskilt bra då. Så att, nej, jag tror folk överskattar både läget och att han ska vara så gynnad av distansen. Och sen vagnbytet där ett minus. Så att, nej, 10 bäckar med överspelade i V75-2. Chans med den. Och här finns det en häst som vi ska lyfta fram som är, ja, det är en skräll i loppet helt enkelt. Vilken är det? Ja, men det är nummer 13, Belmondo, som kanske lite tvärtom här. Han kommer ju från starten på kort distans och har ju varit otroligt rapp. Det har varit snabba avslutningar, han har avgjort väldigt enkelt. Och då tänker man kanske 3000 meter inte ska vara före. Men det här som man kommer ihåg, det här är en grund, en stayer. Det här är en sån här som inte alls gör med mycket kraft när han springer. Och ser ut att kunna springa hela dagen, det går lätt för honom. Man har startat på 3000 meter en gång tidigare och gav ett otroligt bra intryck då. Han satt fast med rubbet i mål då som tvåa på 15 och 4 över 3000 meter, vilket är en klart bra tid. Och som sagt, det var rubbet sparat, det var vanlig vagn och skor inte om då också. Fjordi körde själv den gången, nu är det Jeppson upp här. Så att, men det här är den här som sagt, gör inte om så mycket energi när han springer. Och jag tror att 3000 meter bara är en fördel och jag tror att han kommer kunna leverera en sån här sylvass spurt även den här gången. Ja, det låter ju häftigt helt enkelt, för det är ju en väldigt låg procentare där, så att den nummer 13 Belmondo där får man ju absolut inte missa helt enkelt. Dags att sammanfatta rubrikerna då, och vi avslutade ju med chaset i V75-2 på nummer 10 Beckham, där vi alltså tycker 13 Belmondo är en häst man inte ska missa i det här loppet. Spiken, ja, det var nummer 1 Strong Heartbeat i V75-7. Och skrällloppet, det är V75-5. Där 10 Let the Cowboys Ride är den häst som ska med på kupongen. Och storskrällen 15 That's It är också en, ja, värd en stor varning helt enkelt.